tycker du att AstraZeneca kan göra för att ytterligare visa sitt klimat- och miljöarbete? Jag tänker att det skulle vara väldigt bra att få en ännu större tydlighet i hur funktionerna ska jobba med de här hållbarhetsmålen. För idag så är det lite upp till var och en hur man driver det. Jag tror att det skulle få en ännu större effekt ifall det fanns en tydlighet. Ja, alltså jag tänker ju att vi har ju det här skarpa 2030-målet. Men vi fick ju den nya IPCC-rapporten och den kom och då förstår man att det är inte kört men vi måste skynda på. Vad tror du AstraZenecas offensiva hållning i klimatfrågan innebär för vår kompetensförsörjning? Ja, men jag tror absolut att vi attraherar personal med den här offensiva hållningen. Det är kanske en hygienfaktor också på något sätt. Det griper ju tag lite i folks värderingar. Man vill jobba på bolag och vi gör många bra saker, både dels för patienterna men det blir liksom en hygienfaktor att även säkerställa att vi är hållbara över tid och inte skita ner i onödan eller. Vilken tror du är den största utmaningen på AstraZenecas väg mot att nå våra ambitiösa klimatmål? I fallet med kliniska studier då, som jag har varit involverad i så finns det också en utmaning i att vi också har en väldigt vetenskaplig inriktning och vi vill vara i framkant med vetenskapen och då behöver man vara väldigt offensiv även liksom i sina kliniska studier och vad vi tittar på. Vi vill mäta många saker och det i sig går lite grann i konflikt med hållbarhetsarbetet. Att vi vill göra så egentligen så lite som möjligt och transportera så lite som möjligt och resa så lite som möjligt och vill patienterna resa så lite som möjligt. Så det där är ju en balansgång helt enkelt för vi vill ju fortsätta vara ett vetenskapligt företag med en liksom stor ambition där och vi vill också samtidigt visa att vi jobbar för hållbarhet. Men det är inte omöjligt men det är definitivt en utmaning. Jag tror att klockan har nog att tiden är knapp och jag menar, vi har otroligt stora ambitiösa mål så att jag tror att vi måste haka an varandra så förstå att det är väldigt ambitiöst. Ska vi ta sista kortet? Ja, då drar jag det. Det här var en kort fråga. Är du mer klimatsmart på jobbet än hemma? Och i så fall, varför det? För min del har det ändå smittat av sig mycket i takt med att jag har lärt mig saker om vad som genererar koldioxid och försöker verkligen tänka. Så jag kan nog säga att jag har ökat min medvetenhet och min familjs medvetenhet under den här perioden. Och till exempel när det gäller resor så tänker jag både 1, 2 och 3 gånger innan vi liksom ger oss ut någonstans och vi transporterar oss och så. Ja men det är sant. Mycket av tiden på jobbet läggs ju att fundera på klimatsmarta alternativ och att inte använda mer resurser än man behöver och göra saker kostnadseffektivt utan slöserier och sådär. Så att vi gör ju mycket inom det området och sen hela biten att titta inte bara på energi utan titta på hela värdekedjan. Man vidgar perspektiven och det kanske man inte tänker så mycket på hemma när man öppnar kylen och tar ut någonting. Liksom, vad har det för miljöpåverkan? Kommer det här ifrån gaseldat växthus i Holland eller är det egenodlat i Spanien? Så att det smittar av sig och det är ju ganska komplext. Jättekomplext. Man kan tro att man gör ett bra val som visar sig att det var inte det rätta valet. Och jag tänker att vår budskap, fast det var det stora målet så försöker vi väl ändå inom företaget prata om att vi alla har en del i detta. Man kan ju fundera om man står och duschar och men du vet så här varmvatten och hur snabbt kan du duscha? Det är ju nästan lite Gunnes svar på det.